Och ni vet alla de där småprylarna som man har och inte har en bestämd plats för. Jag tyckte jag var smart att skaffa en sån här bricka. Och där får jag plats med lite pennor och prylar och min lilla tv och sånt, tänkte jag. Det är jättebra. Men som ni ser, det går ju överstyr. Saker som inte har en bestämd plats funkar inte i en husbil. Därför gjorde jag det här. Eller hej. Jag skulle ju prata svenska. Det är dåligt väder idag. Det regnar och är lite lätt blåsigt sådär. Temperaturen, jag vet inte, 14-15 grader kanske. Så jag sitter inne istället och syr läder. Det är lite svårt att utröna vad det ska bli, men vi får se när det är klart om ni kan gissa vad det blir. Någon som vågar sig på en gissning än? Dun, dun. Ja, då har det kommit lite ytterligare på vägen där. Vad ska det bli? Sån jävla ordning är så nu. Ja, skitsamma. Men vad ska det här bli? Ja. En liten hobby jag har här. Jag syr och skär i läder. När man är ute med husbilen så här, och som jag gör, bor på heltid, då kan man, alltså då gäller det att ha något att göra, något att sysselsätta sig med. Man kan inte sitta och köra hela tiden. Och när man har utforskat en plats som nu när jag är i Grekland, då måste man ha något mer att göra. Då måste det hända något mer. Och det är det jag håller på med när jag syr i läder. Jag gör massa små saker. Jag kan lägga in lite bilder här vad jag har gjort. Det är lite armband, sådana här av olika slag. Kreditkortsfodral. Små väskor, bägar. Fan vad svårt det var att sitta och snacka samtidigt som man gör det här, för att det är så lätt att göra misstag där man syr, men det får gå. Så nu ska jag ha ett litet hål där, tror jag för det ska jag ha. Det är svårt att dra igenom, så jag får göra så här. Jo, men vad sa jag? Alltså väskor, småsaker och så vidare. Bägar. Så, och nu måste jag göra mer hål här för min sömnad. Då ska vi se. Då har vi den där. Jag har gjort hål som ni ser i ena lagret än så länge bara. Ska göra hål i andra lagret. Nu kommer
Där. Och då har jag en sån här specialare. Shit, det behöver ju min... Ta den här. Så blir bra. Jag kan fortsätta sy här. Och det här ska bli något helt annat. Det kommer lite bilder och så vidare på detta. Vad det ska bli. Det är en sak jag länge har funderat på att göra. Vad fan gjorde jag nu? Ja, nu blir det ju... Hur lyckas jag göra någon slags... Ja, jag gjorde inte rätt där i alla fall. Den där jäkeln. Shit, vad svårt det är när man snackar. Jag tror jag kan rädda det genom att göra så. Så, tänk nu Uffe. Den där. Ja, det blir inte helt jäkla snyggt det där. Det är lustigt det där. Det är så lätt att göra misstag. Och alla helst när man sitter så här och snackar. För då är man inte koncentrerad. Så jag har med mig i bilen då. Har jag med mig mina läderverktyg. Det är en hel massa. Jag kan säga hur det hela startade. Det här med att sy läder. Jag var inne i jobbet i en datorbutik. Och vid kassan där så hade de sådana här checka små kreditkortsfodral i läder. Jag tyckte de var alldeles lagom stort att ha i fickan. Problemet var att de kostade 400 kronor. Jag tänkte 400 kronor för den lilla grejen, den borde jag kunna göra själv, en sån. Och så började jag forska och googla och ni vet, YouTuba och allt sånt. Och efter 400, nej vad säger jag, 400. Det är det där att prata och sy samtidigt. Inget blir rätt. Nej, men alltså flera tusen kronor senare i inköp av läderverktyg och så vidare så gjorde jag min första sån här kreditkortsfodral som jag gav bort till honom som jag fick läder av.
en kille på jobbet som kände någon, så han fick lite läder som han fixade åt mig. Sen dess så har jag gjort massa olika såna här kreditkortsfodral av olika slag. Jag ska visa dig, jag har i fickan här en sån här jag ger 2 fack för kort och det får även plats med sedlar här. Ett fack på framsidan för en sån här liten gadget, en sån här en pryl som man har rätt stor nytta av ofta, kan jag säga. Det är ofta man behöver peta med någonting eller öppna kapsyl, kanske jag inte gör så ofta, men det är ofta jag använder den här lilla grejen, en liten kniv och lite sådär. Och den är alltid med. Den brukar faktiskt klara sig igenom kontrollerna på flygplatser, vilket jag inte fattar riktigt, men så är det. Ja, jag har en massa varianter på de här. Det jag syr nu ska inte bli någon det ska inte bli något kreditkortsfodral, utan det ska bli något helt annat. För det tänker jag inte visa riktigt än. Jag har jobbat med det i flera dagar, kan jag säga, den här grejen jag gör. Och det jag sitter och syr nu är bara en liten detalj i hela. Då kan vi visa, det ska bli ett litet fack. 2 fack ska det bli. Ett större fack så här. Och ett litet på utsidan. Men som sagt, när man bor så här som jag gör i husbil, så måste man ha ett syssla. Men man kan inte bara vara ute och gå och fotografera och greja, utan man måste ha något att pyssla med. Internet är ju annars något man kan sysselsätta sig med. Men när man är utomlands, då har man inte fri surf. Och då är det alltid brist på det där med surf. Så det kan man inte göra. Streama tv och sådana här går väldigt sällan. Det är om man har turen att hitta ett fritt wifi någonstans. Och likaså när jag gör mina filmer här, att ladda upp dem. Det är stora jäkla filer. Så då måste jag nästan ha hittat wifi för att kunna göra det. Så. Då har jag kommit så långt att jag har tillverkat alla delar till det här. Och nu ska det färgas innan det sys ihop. Och jag tänker använda en sån här, det kallas för antikbehandling, som man använder för att lädret åldras snyggt och naturliga reper och grejer i lädret lyfts fram. Som till exempel en ko har fastnat i, eller fått ett vad heter det? Insektsbett och sånt där. Så syns det och framträder. Det blir väldigt snyggt. Jag tänker inte färga insidan, utan det får vara som det är. Så någonting. Om man håller på och stämplar lädret och präglar det på olika sätt, då använder man också sånt här. För att framträda det ytterligare tydligare.
är färdiga resultatet. Nu har jag inga plasthandskar på mig och det kommer jag att få lida för några dagar framöver, men det får vi ta. Nu kommer jag inte åt riktigt där. Så här. Ja, här ser man. Såna här grejer lyfts fram. Vilket gör det himla snyggt. Och då åldras det också väldigt vackert. Vissa skillnader här nu. Ofärgat och färgat. Följer med på en till här. Och börjar ni koppla vad det här ska bli? Eller? Komma in ända in här. Ta lite mer. Så. Ska jag fortsätta och göra resten. Och sen blir det väl en bild på alla så småningom här. Så har vi alla delarna. I princip, jag har en grej kvar att göra, men den kommer inte att synas. Den ska vara på baksidan av det här. Allt infärgat. Dags då att börja sy ihop. Vilket kommer att ta lite tid också. Men vädret är fortfarande lite så här halvkast. Så jag sitter gärna inne och pysslar med detta. Hobbys, som sagt. Sysselsättning är viktigt. Okej. Nu ska jag börja sy fast grejerna. Jag har stansat hålet i den här runt om och jag har dragit ena sidan. Jag har en lång tråd och har dragit igenom första stygnet. Det är 3 lager läder här i början. Första stygnen.
Och nu är båda de två igenom. Då tar jag den här tråden som går vidare sen och drar den neråt och bakåt. Tror jag fast den så. Det gör att hålet blir liksom ledigt nu utan att jag liksom penetrerar tråden som redan går genom det hålet. Men nu är det lite svårt där för det är flera lager läder som det ska hitta hålen. Det är lite svårt innan man har sytt några stygn liksom så att allting har satt sig. Så blir det automatiskt bra. Så. Och nu drar jag ihop de första stygnen där. Så ser det ut då. Den ska ju gå så här nu. Sen tar jag ovansidan här och kör igenom nästa hål. Nu är det bara dubbla lager läder så nu går det lite lättare. Och som jag brukar säga, man ska aldrig prata medan man gör det här för då blir det fucking fel. Men det blir rätt nu. Så 3 stygn. Och så vänder jag och gör samma sak igen. Den som redan är igenom sista hålet går neråt och till vänster. Och då frigörs hålet som jag ska köra upp igenom här. Och där kom den på rätt ställe. När jag nu spänner tråden då drar jag den på ovansidan mot mig och den på undersidan ifrån mig. Och på det viset så blir det en sån här snygg söm. Som ni ser går så här, varje stygn går. Man använder en diamantformad kallas det. Sån här som man gör hål med. Och på så vis så blir stygnen så snygga. Om man är noggrann och spänner tråden konsekvent hela tiden. Varje stygn på samma håll. Den här sortens söm kallas för skomakarsöm. Och den är ganska tidsödande. Men det går bra. Så. Och den sömmen då som jag sa. Bakåt och vänster. Och så mycket tråd att hålla reda på hela tiden här nu. Och jag går upp igen i samma hål med den andra änden av tråden. Och spänn. Så. Då får vi se om det här blir så bra som jag hoppas. Så, jag sitter med mina lädergrejer. Jag har börjat sy ihop det här nu. Och ja, om några dagar kanske det är färdigt. Det tar lite tid. Jag har bytt plats. Jag är i något som heter Koilas Argalis tror jag. Hur den uttalas. Och jag står skitbra här. Längst ut i en liten hamn.
Jag vill inte gå bak där och filma för det sitter ett gäng tyskar och snackar. Ja, men här är nice. Och solen har återvänt. Igår morse när jag körde hit hade jag bara 40% kvar av batteriladdningen. Och jag körde bara 1 mil typ så. Men jag fick, när jag stod här och solen stod på sidopanelerna, gör stor nytta nu alltså när solen står ju lågt även här alltså. Så jag laddar med drygt 20 ampere faktiskt. Det går skitbra. Ja. Jag återvänder till detta. Vi får se hur det går. Så, äntligen alla smådelar ihopsydda och monterade. Nu är den i princip klar. Jag har någon liten detalj kvar. Men i princip är den färdig nu. Det var nice. Det tog, ska jag uppskatta, en 15-20 timmar åtminstone. Men det är nice. Och jag har ju en bra arbetsplats. Eller hur? Och så här ser den ut när den sitter uppsatt. Jag brukar sitta nästan alltid i baksätet på bilen. Jag har sällan snurrade stolar och sitter i framsätena av någon anledning. Jag trodde att jag skulle sitta i den högra passagerarstolen och den vänd bakåt, men nej, jag sitter där bak. Och så här då, alltså med tanke på det, då kommer jag ha det här framför mig. Och så här blir det. Pennskrin, fack för mobiltelefon, glasögonhängare, multiverktyg, snusdosor som är jättebra till småprylar och mynt i olika valutor. Ett stort fack längst ner till andra småprylar. I mitten där är en selfiepinne. Men jag har lite andra saker som passar i det facket också om det behövs. En ask för småprylar. Det andra facket där är ju till för den här GoPron som jag håller i handen nu. Några kort. Det är ju jätteviktigt att man har Pensionärernas riksförbund eller vad det är. SKPF nära till hands så man får rabatt till den här åldern. Och bakom där är en ask med skruvbits av olika slag. En skruvmejsel och en kopphållare. Hur många gånger har jag åkt iväg med ett glas kaffe, vatten eller något annat stående. Där har vi en kisskatt. Jag har ju mat med mig till både hundar och kisskatter, så det är en kisskatt som käkar. Ja, men så är det i alla fall. Och bordet ser ju något bättre ut. Jag har fortfarande lite smått där, sånt där som ska hitta bättre platser. Men ja. Ett visp på Vanlife. Ett armband. Ja. Och min logga måste jag ju visa. Ulfred. Handmade. All right.